välkomna till första Paris-vloggen. Jag är fortfarande hemma, men jag håller på att fixa mig för att åka iväg till flygplatsen. Så idag far jag bort till Paris, France. Och jag har inte varit där på så länge, jag är så jäkla taggad. Jag ska dit med Garnier på deras event som de håller. Så att det blir liksom 3 dagars typ. Åker idag, eventet är imorgon torsdag. Men sen är tanken att alla ska åka hem på fredag. But I will not. Jag kommer inte åka hem, jag kommer stanna kvar i Paris några dagar till. Det är rude att åka från Paris efter liksom en dag. Alltså det är det jag menar. Jag vill passa på att liksom stanna kvar där och liksom kolla på lite grejer. Hallå. Och så kommer Pelle ner imorgon. Så jag flyger först själv idag med Ida. Och så ska vi bli hämtade, tagna till hotellet. Och sen ikväll har vi liksom frilek typ. Och sen imorgon är ju själva eventet. Ja, imorgon då blir det full rulle. Men jag tänkte att ni ska få hänga med på liksom när jag åker iväg idag. Och kommer fram och liksom hamnar på hotellet vi ska bo. Men sen imorgon så kommer jag också checka in på ett nytt hotell. I och med att jag ska bo med Pelle. Och så kommer jag och Pelle stanna där till på söndag. Så då har vi fredag, lördag, söndag tillsammans där i Paris, vilket kommer bli helt otroligt. Nu är klockan 1 typ. Mitt flyg går 4. Så att om en timme ska jag vara på väg till flygplatsen. Men jag har typ packat klart, vilket är väldigt, väldigt skönt. Ja, så nu kör vi igång. Sprida med lite sällskapsspray. Så, nu är klockan 13.23. Jag börjar bli lite stressad för att jag och Ida har sagt att vi ska åka från oss vid 2. Jag och Ida, vi bor ju ganska nära varandra. Alltså verkligen 5 minuter ifrån. Så att det är ju skönt. Det här blir håret. Det behöver ju inte vara super fixat egentligen. För att vi ska ju verkligen bara flyga. Men vill ändå vara lite fräsch. Och nu så ska vi kika på min packning här också. Då har jag packat en stor resväska. Och sen har jag en mindre... Gud, kolla på family guy. Den stora väskan här. Jag hoppas att den här inte väger över 23 kilo. Nej, det är nog lugnt. Ja. Sen har vi min weekend bag. Och när jag la ut en story på att jag packade den här väskan, så är det så många av er som frågade vart själva väskan kommer ifrån. Och den är från mitt pappas företag. Så han har ett företag som heter Assurgent liksom. Så det här är deras merch typ. Ja, så det är inget märke. Här i har vi packat alltså alla tabletter som någonsin kan behövas. Alvedon, Ipren, nässpray, plåster, vad heter det? Skavsårsplåster, halstabletter och sen åksjuketabletter och det är liksom alltså Tutti Balotti här. Hörlurar är packade. Sen är det 2 iPhone-skal. För att jag får ju känsla ibland av att vilja byta liksom. Mitt pass är packat. Även fast jag förmodligen inte kommer behöva det, så är det väl alltid skönt att ha det. Lite jackor, glajer, smycken ska jag ta på nu. Vi kör på guld. De här små
Små örhängen från Pandora ska vi sätta på. Nej, nu så ramlar de av. Varför får jag inte i dem? Alltså nu blir jag så stressad att jag skiter i det. Vi kör på de här istället. För att jag känner att jag är för stressad för att sitta och pilla. Och de här är bara från Gina Tricot. Så. En liten ring. Grön sten från And Other Stories. Som är fucking dope. Nu är jag på väg. Äntligen, halleluja. Så nu är vi taxin här om 2 minuter. Och så ska vi plocka upp Ida. Och sen bära av mot Arlanda. Hej. Hej love. Hur mår du? Are you excited? Excited. We're going to Paris. Nu är vi i taxin. Finally. Gud vad fin du är. Du är fin. Tack snälla. Tack. Alltså han gav mig så mycket skit för min väska. Alltså han tog för det? Ja. Ja. Nu har vi äntligen kommit in, gått igenom security och slagit oss ner. Så vi tog 2 små vinglas. Alltså 250 ml vin. Det är som en Coca-Cola-burk typ. Nej men snälla. Chess. Vi flyger om 40 minuter. Men det hinner vi ju sänka det på. Ja, eller vi boardar. Så det är skillnad. Ja men där. Annars hade vi bara 10 minuter och sänka det här vinglaset på. Det var super. Och så tog jag en liten mini ciabatta. Var det god? Ja, vill du smaka? Nej. Du vill aldrig smaka. Är du rädd för mina basiller? Ja, just Fina. Ingen annan. Bara Fina. Jag säger ju. Nej, men jag är inte så hungrig. Tack ändå. Ja. Vi har precis kommit in till vårt hotellrum. Men vi alltså, roddade om oss lite snabbt. Nu så ska vi ut på middag med resten av gänget som också är här. På Octopus. Som ligger bara några minuter härifrån. Så att vi får se hur det är. Vi är tillbaka efter middagen. Alltså vi var så svenska på den här restaurangen. Vi fick liksom jättefint tillagat kött. Vi beställde medium, men det var ju liksom blod. och sen så fick man potatis. Och vi tänkte så här att det kommer någon sås till. Eller att det är någon sju i liksom. Men det var det inte, det var ju bara kött och potatis att äta som det var. Och alla bara, det är någon sås. Och de bara, sås. Sen så ställde de fram liksom, om du vet, men alltså typ som en låda med typ såhär blandat med såhär ketchup och allt möjligt.
Så de bara, här, välj vilken sås ni vill. Ja, det var så pinsamt. Men. Vi behöver gå och lägga oss. För att klockan är typ 12. Och vi ska upp imorgon supertidigt. Vi ska ses i lobbyn klockan 07.30. Har du typ så här bomullspads eller något? Nope. Alltså inte jag heller, vad ska vi göra? Okej, okay, this ain't gonna be pretty. Har en liten sån mini Garnier Miss Light Cleansing Water Toner. Ja, jag kanske ska skölja ansiktet. Oj då. Alltså jag sminkar ju ner deras handduk nu. På hotellrummet så stod det de här två. Så jag tänkte jag tar nog deras hyaluron aloe vera plumping serum. För att jag älskar det så mycket och jag tycker det är så skönt mot huden. Så är man helt fräsch och plump i ansiktet då när man vaknar. Ja, alltså imorgon blir det ju verkligen att köpa bomullspads. Och sen imorgon när jag vaknar så ska jag ta deras vitamin C-serum. Ja. Nu blir det att borsta gaddarna. Hade du tandkräm, Ida? Ja! Bästa, bästa! Jag har packat ner min tandborste från Oral B som jag fick på deras event. Alltså det här är den sjukaste tandborsten. Sluta! Nej! Nu har vi båda glömt tandkräm. Ja. Mm. Man glömmer ju alltid någonting när man reser. Okej. Ja, det verkar ju inte så mycket till tandborstning. Men, sånt händer. Jag kan göra en liten house tour. Så här kommer man in. Hem till mig och Ida. Och rakt fram har vi köket. Vi bor ju verkligen på ett Airbnb. Här är samlingsrummet. Vi har alltså några resväskor. Ja, så att det här har vi ju verkligen bara dumpat allt. Ja, där borta ligger mina grejer. Alltså det hade varit perfekt ifall de typ hade lagt fram någon tanke. Jag vet. Så dumt, så dumt, så dumt. I alla fall, sen har vi en liten toalett. Och här är badrummet som är superstort. Här är jag, nu har jag strykt min skjorta ikväll för jag hittade ett... en strykbräda och ett strykjärn. Här sover jag och Ida i nät. Miss, miss. Oj. Utsikten är så. Nu ska vi se här om jag kan ställa ifrån mig. Jag tänkte att man ska upp nu. 6. Ja. För att jag kommer behöva blåsa mitt hår. Ja, någon mikrans. Men hur fan ska jag sätta upp den här då? Ja, men precis. Vilken mage. Eller då... Den är hård i alla fall. Ja. Du kanske bara behöver bajsa. Nej, men det är verkligen köttet. Det var... Eller så är det ett barn i magen. Ja, okej. Vi är ju liksom... Vi är i Paris. Men vi är inte riktigt i... Paris. Vi är i New York. Alltså... Vi är i, vad heter det då? La Défense? La Défense. I alla fall. Och här är det ju verkligen industriområde, banker, finansbyggnader. Alltså det är ju, ser ut som alltså, New York här utanför. Så det är väl lite synd. Men vi kommer ju inte vara här imorgon under själva eventet. Så att imorgon är vi ju inne i... Paris, vilket är nice. Det ligger typ 20 minuter härifrån. Så att imorgon kommer bli en super lång dag men väldigt rolig. Så att det ska bli kul.
och vi måste sova. Vi ska upp om 6 timmar. Så tack för idag och så ses vi imorgon.